God morgon, vi har väntat på lite kallväder och det har det kommit. Det har gått 2 veckor sedan senast. Sist var det lite för mjukt i backen för att köra. Men nu har vi faktiskt kallgrader och tyvärr så kom det ju en del snö också. Det var 9 minus i morse när vi kom ut här och i eftermiddag ska det bli 6 plus. Så att jag är lite orolig att det här kommer bli värsta slaskplumset bara. Men vi kör på så fort som möjligt och får undan de här stockarna från gräsmattan, så kommer det bli bra. Men det är otroligt vackert ute. Det var det droppar på taket nu. Inte elda. Ska elda. Håll den mot det där nere. Precis. Det går så fort om det eldar. Det blir så sotigt. Ja, skidor med sig. En gäng med snor så vi kan plocka efter skidor. Se om vi hittar pulka eller Det finns pulka och kassla. Egentligen ska man ta ut den här stödbenet varje gång man vinschar lite snett. Men den kärvar här nu och det är enklare att backa in till och vinscha rakt istället. Upp i skruven. Mutter. Bult. Skruv. Topp. Tack. Vi ser. Ett stödben. Ett stödben. Nu ska vi se om det går. Rotänden är så tjock så att vi räcker inte runt med gripen eller saxen, så att vi får stroppa den istället och se om vi orkar dra den med vinschen. Så med den här först då. Kommer igenom där och når den där. Så det är kul. Nästan. Nej, det gör den inte. Eller? Kanske gör. Satt fast här. Ja. Ja, den är stor.
Vänta. Pappa. Ja. Vänta. Så. Superlånga vingar. Vad hände? Väl sönder kranen. Va? Hade du på film? Och vet du hur mycket en kran tål? Okej, kan du laga den? Ja, inga dagar utan haveri. Den här stocken var riktigt stor. Det var rotdelen av den här stora björken som vi fällde. Och kranen gick rätt av här. Och släppte från fyrhjulingen eftersom att det blev för baktungt. Och det var väl kanske lite dumt gjort av oss, men ja, det händer ju alltid någonting. Det är spännande. Så nu får vi försöka röja upp här lite grann, plocka loss den här kranen och ja, jag tror vi vinschar upp den här sista biten med vanlig kedjevinsch, blockvinsch. Och sen får vi köra med lundningsvagnen resten av de stockarna som vi har kvar. Vi kör på! Så, då är stocken uppvinschad. Jag tror att det här kommer bli 2 stycken stora huggkubbar till slut när vi kommer ner till vedbacken där nere. Sixten har fått börja köra med lundningsvagnen så vi får undan lite stockar innan kärlen går ut och det blir för slaskigt här. Men nu är det bara att koppla på den här och köra ner den. Så att vi inte kommer i kläm här. Är den av då? Nu är den helt av. Vänta. Timmervagnen tickar lite också. Så står utanför ljudet där. Okej, 1, 2, 3. Där kommer den. Putt, putt, putt. Woo! Undrar hur mycket det är. Jag tycker det är svårt att uppskatta hur många kubikmeter det är när det ligger i en trave så här. Speciellt om det inte ligger i en trave utan platt på marken. Så får vi väl se hur mycket jag måste fila kedjan. Jag sågar det här sen. När man släpar stockarna så blir de ju smutsiga.
Medan Sixten sätter i sig resten av popcornen så tänkte jag summera lite grann. Det gick riktigt bra att köra sågen när vi fällde det här stora trädet. Det var ett 13-tums svärd på den här sågen och som ni såg när vi vinschade det här trädet sen så det var en riktigt stor björk. Och när man har så litet svärd och ska fälla ett så stort träd så började jag med ett instick i brytmånen och liksom vrider svärdet där inne för att göra det som ett tomrum i centrum på trädet på den sidan. Och sen instick och sen såg jag runt i med kilar. Sen hade vi faktiskt fällriktaren också som är jäkligt smidig faktiskt. Jag hann inte riktigt demonstrera den men det är, min morfar kallar det för stalp eller med tjockt L förstås, stalp. Och man sätter ner den mot marken och mot trädet och sen vinschar man och trycker ut den så att det blir som en tryckstång. Det var ganska skön att ha faktiskt med det här stora trädet. Men de är väldigt bra att ha när det är lutande träd, som det första trädet vi tog. Och sen har ju vädret varit lite med oss och lite mot oss. Det är skönt att göra det här när det är fruset i backen. Och det har ju varit bitvis, men vi har fått vänta några veckor för att få bättre väder då. Och idag så var det ju riktigt kallt i morse, det var 9 minusgrader. Nu är det väl, ja det är plusgrader ute i alla fall så att det smälter ju här. Men gräsmattorna har faktiskt hållit väldigt bra. Något som inte riktigt höll då, det var ju tornet på timmervagnen. Och den här vagnen är ju inte gjord för så här stora stockar, det är helt klart. Jag skulle säga så här, de där vagnarna är lite för klena för att ha vinsch och kran på. Dessutom är elvinscharna väldigt långsamma så att man blir inte effektiv i skogen. Så vill man köpa en vagn som man ska liksom jobba och producera kubikmeter med, då är inte det där en bra vagn. Nu har jag ingen vinsch och inget ton kvar på den. Och de där vagnarna är bra, men de är bra ända till den dimension så att man inte orkar bära stockarna själv. Kan man fylla en sån här vagn med tunna stockar, då är den bra. Men när det kommer upp till de här större dimensionerna då behöver man tuffare grejer för att klara av det. En annan grej som vi märkte på slutet här när vi fick köra med lunningsvagnen, det är ju att det är väldigt svårt att trava upp så här stora stockar i en trave. Utan de ligger liksom en och en så här, tjuk, på gräsmattan och tar ganska mycket plats. Och jag försöker ju förstås lyfta veden så lite som möjligt tills den kommer i brasan eller i kaminen. Så nu ligger det upptravade här och vi ska väl se om vi kanske kan vinscha dem med fyrhjulingen lite grann och få upp dem lite grann i den här traven då, på ett bättre sätt så småningom. Men allt som allt så har allting gått bra. Det var en jäkla tur att ingen fick den där kranen på sig. Och när man håller på med sådana tunga grejer så gäller det verkligen att man håller avstånd och inte är i vägen. Och tänker efter lite grann vad som kan hända. Så man inte får en stor stock rullande på sig i nedförsbacke eller vad det nu kan vara. Gillar du det här så är det bara att trycka på knappen, ni vet hur den ser ut. Och förstås prenumerera på kanalen så ses vi nästa gång. Ha det bra!